Patrik Nilsson och jag kommer från Telenor. Vi är glada att få vara här idag och presentera. Och den här trycker man då på bara. Det är det man gör. Jag jobbar som teknisk koordinator, så jag pratar mycket om täckningsfrågor ute i landet och pratar med kommuner och länsstyrelser om vad vi håller på med vad gäller täckning. Och nu tryckte jag på en knapp. Det jag tänkte göra är att först titta på en inflygning i det här. Vad har vi haft för trender och vad är trenderna inom dataanvändande? Och sen vad gör vi som operatörer, precis som Martin var inne på, för att möta det här behovet? Och sen så ska jag titta lite vidare på vad är det bortom det här med Internet of Things. Det är ju faktiskt en av fortsättningarna på vår mobila utbyggnad som Ericsson var inne på här tidigare. Här har vi en kurva som visar hur mobildataanvändandet har gått de senaste åren. Som man ser är ju ökningstakten lavinartad. Och tittar man då på det här tillsammans med befolkningsmängden så ser man att antalet mobilabonnemang har gått om befolkningen 2011. Det är intressanta siffror. Vad vi har gjort, det är ju att vi faktiskt har kopplat dataanvändningen nu så att vi tar betalt för dataanvändningen, och det är viktigt för att skapa ett ekosystem över tid som fungerar. Vi fortsätter och måste fortsätta satsa i vårt mobilnät. Det som händer om man tittar på nätet, det är 4G, trots att det är färre terminaler. Har man en 4G-terminal så använder man mer data än om man har en 3G-terminal. Voice is noise pratar vi väldigt mycket om också. Och det är ju faktiskt så att voice är en väldigt liten del av den kapacitet som går i nätet. Men det är en brutalt avgörande faktor för om du upplever att du har en bra tjänst. Och det är väldigt, väldigt viktigt i det här. Sen är det faktiskt så, någonting som jag vill trycka på. Vi pratar om mobil användning här. Det fasta nätet ser vi som, det är det basen för din konsumtion om du kör höga hastigheter. Till exempel streama TV. Det är väldigt viktigt. Vi ska använda den här naturresursen som vi delar på när vi är ute och rör på oss på ett bra sätt som möjligt. Och då handlar det inte om att sätta sig hemma i TV-soffan och streama film över 4G. Vad gör vi för att möta det här behovet? Jag skulle vilja börja med att säga en sak, och det har vi varit inne på tidigare här. De svenska mobiloperatörernas nät är faktiskt bland de bästa i Europa och världen. Det ska man veta om. Vi har gått, och jag tror att det är många punkter i världen där man faktiskt ser att man får tillgång till 4G, och då blir man glad när man kommer in i ett 4G-område. Vi har kommit förbi den punkten, så när man kliver ur 4G-täckningen så blir man istället missnöjd. Men vi fortsätter att bygga ut, det kunde man se att Telia gör, och det gör vi också. Vi ska inte glömma bort 3G-nätet, för det har faktiskt lett oss in i den här konsumtionen av data. Det var först då vi fick riktigt bra möjligheter att kunna konsumera data när vi var ute och rörde på oss. Det vi har gjort senaste åren, vi började egentligen med en tråkig upptäckt 2009-2010 där vi såg att herregud vad mobildatan ökar. Vi har inte hängt med, vi måste ta ett omtag. Och det gjorde vi med en satsning på 3G-nätet. Nu tar vi ett nytt omtag på 3G-nätet. Så 2013-2015 så moderniserar vi nätet igen med nya basstationer. Och dessutom ser vi över transmissionen bakom basstationerna för att möjliggöra de här höga hastigheterna som vi är så många som efterfrågar. Och tittar man på vårt 4G-nät, 4G är det vi har pratat mycket om här idag, så täcker vi redan idag 99% av Sveriges befolkning och 70% av ytan. Men precis som det är med såna här nät så är det så att ju större yta du täcker så du kan använda det där du kommer befinna dig, desto mer nytta upplever du av ditt nät. Så vi kommer att öka den här satsningen ännu mer framöver. Och lite såna här roliga nyckeltal på det då. Ja, det är 140% fler basstationer i norra Sverige. Norra Sverige behöver mer täckning, och det kommer vi se till att vi täpper igen det hålet. Och i södra Sverige så kommer vi fokusera på att öka kapaciteten framför allt. Och när vi är klara med det här så kommer vi vara på nytäckning i Sverige på 90%. Och det tror vi är där vi kommer hamna, vi som operatörer. Mobilnätet är ju en möjliggörare för mycket saker. Många idag använder ju affärskritiska applikationer. Man är ute som servicetekniker i fält. Man kan direkt kolla lagerstatus, beställa delar och få ihop en mycket snabbare leverans till kunden och öka en kundnöjdhet. Vi är många som kollar Facebook, rörliga bilder.
Och det här är inget konstigt, det är en naturlig utveckling. Om man går tillbaka 2 år så tyckte jag att rörliga bilder på Facebook var väldigt konstigt. Idag är det inget konstigt alls. Det kändes väldigt intimt då, tyckte jag, för 2 år sedan. Att, oh, nu är det någon som lägger ut bilder här som är rörliga. Och det liksom var nära jag kom här. Men idag så är det helt naturligt. Och så sker ju utvecklingen nu. Och det är väldigt roligt. Nu är det en naturlig del. Det är klart man ser en rörliga klipp på Facebook. Men vi har det här med Internet of Things. Telenor insåg ganska tidigt på 90-talet att det här var någonting som skulle komma. Så vi satte det här i ett eget bolag som vi ser som en katalysator för att öka alla branschers möjlighet att ansluta sina devices till internet. Vi har idag 400 mobilnät anslutna över världen. Varför är det viktigt? Jo, för att sakerna som vi kopplar upp mot internet, de rör på sig. De är globala, precis som vi i vårt beteende. 2008 till exempel så gick antalet uppkopplade things om antalet människor på jorden. Och prognosen säger ju att 2020 så kommer det vara 50 miljarder uppkopplade devices. Det är häpnadsväckande. Idag är det 99,4% som inte har en uppkoppling. Så det finns lite att ösa ur här. Och det verkar gå mot att Internet of Things blir Internet of Everything. Du kommer ha en konnektivitet i alla dina devices som du har hemma. Kylskåpet, ja, det behöver inte ha en 4G-uppkoppling. Men du kommer lik förbaskat få reda på vad du har för status på mjölken där framöver. Över wifi då exempelvis. Vad gör vi då inom Internet of Things? Här har vi till exempel hjälpt Securitas. De har tagit sitt hemalarmsystem från att vara just ett hemalarmsystem så att du via en app kan kolla, har barnen kommit hem och låst upp dörren? Släckte jag lampan? Jäklar, vi glömde dra ner temperaturen när vi åkte på semester. Det fixar jag. Man har gått från att vara ett larm till att man blir ett smart hem. Volvo är ju en sån här exempel på saker som rör sig. Vi har ju hjälpt Volvo med den här Volvo on call-funktionaliteten. Där man kan låsa upp dörrarna. Ja, det är väl roligt och då kan man fundera på nyttan av det. Men att slå på kupévärmaren när du sitter på mötet eller när du är inne och handlar. Det är en ganska trevlig feature. Och sen dessutom så finns det en SOS-knapp självklart om du hamnar i en nödsituation. Nu kommer det kunna gå riktigt fort, fick vi reda på här precis också. Och skulle man bli av med bilen så kommer man dessutom kunna spåra den och se var den är någonstans. Sen en applikation som jag tycker är väldigt, väldigt kul själv. Det är Telcare som är en applikation för diabetespatienter. Där man kan monitorera blodsockret hos patienterna och i realtid larma om man märker på en avvikelse. Det är typiskt ett sånt sätt som vi kan få människor som har bekymmer med det här att kunna röra sig mer fritt och inte vara bundna vid närhet som man har varit tidigare. Vill man läsa mer om Internet of Things, och det är det som vi säger, det är verkligen en katalysator. Jag tror att mycket av idéerna vad gäller uppkopplingen kommer komma från många här inne, från industrin.